God morgon. Ny match igen. Hur är läget? Det är bra. Taggade på en ny match och extra Finland. På vilket sätt? Vi vet många spelare, både med och mot dem, hemma i klubblag. Så det är extra känslosamt. Om ni skulle ha mött dem tidigare så är det ju i slutspelet. Otroligt disciplinerat, vi måste ligga nära dem och spela lite tråkigt, inte ge dem den de vill ha, och det kommer att hamna i perioder där vi behöver spela disciplinerat och kanske inte så fancy, så det gäller att ha tålamod idag. Och vilken känsla kommer din kedja in i eftermatchen igår då? Såklart, en bra känsla, vi producerar mycket igår och producerat under turneringen, så vi kommer in med ett bra förtroende, men är väl medvetna om att vi kommer bli tuffare idag, vi kommer inte ha lika mycket krav, tror jag inte, utan som sagt disciplinerat och ta läget när det kommer. Färre utvisningar antar jag, en del av det med disciplinerat, absolut, vi kan inte dra på oss onödig utvisning, för vi vet att de har ett otroligt powerplay också, så det är en del i disciplinen. Lycka till, lycka till. Tack snälla. Tack snälla. Ja, utvisningen har varit en fråga, det kan man säga, som vi har spelat i den här turneringen. Nej, extra exakt, vilken turnering, vilket mod, respekt finns inte, det är så respektlöst, bara gå och lira precis som man gör hemma. Fantastiskt kul att kolla på. Hörrni, vi går över till de olika backarna som spelar i det svenska laget idag, framförallt kan vi konstatera att det är Maja Remajer som spelar med Mira Jungo, tillsammans med bilder på Hilda Svensson som är så lugn och kreativ. Mira Jungo är så sakteliga komma igång. Och spelar alltså med Maja